Känns som Måns, det är som Falk och jag är då tillbaka på YouTube igen. Och by the way, gameplay som ni ser i bakgrunden, ett riktigt nice gameplay enligt mig i alla fall en helt vanlig nuke. Och jag kör med ACR, den är riktigt skönt vapen. Och jag tror jag kör bara med silencer och ja, så det kan jag verkligen rekommendera. Det är så skönt att det inte finns. Men by the way, jag vill bara säga det att jag, som jag sa i min vlogg här i fredags, har jag dock lagt ut. Alltså jag har fått fem nukes i lager. Och jag fick en igår. Och ja, det går bra för mig på nukes nu. När man har fått 2-3 stycken, då rullar in nukes enligt mig i alla fall. Och det gör det för mig. Så ni borde testa. Det är faktiskt skitskoj att gå efter nukes. Men mina nukes som jag har fått under den här helgen då, vissa nukes har inte jag hunnit kalla in, men man hör när jag är i shoppen då, så här, och enligt mig så tycker jag faktiskt det räknar helt såklart som en nuke, för man får nuken men man bara inte hinner att kalla in den då. Jag tycker det räknas enligt mig i alla fall. Ja, som sagt, det är på banan Scrapyard idag igen, tyvärr. Det är kanske lite tråkigt för er att titta på två nukes. Alltså, det är jag inte vet. Jag tycker i alla fall det är roligt med en nuke i alla fall. Och det är lite dåligt på samma map. Men jag tänkte ha en Q&A här i veckan. Vi får dock se när. Så skriv in frågor. Vilka frågor? Så ska jag göra ett gameplay över det. Ja, men jag ska göra en vlogg. Det måste nog skriva. Ska jag ha ett gameplay med webcamen uppe i hörnet? Eller ska jag bara ha webcam? Jag tycker det kan vara trevligt med bara webb. Men det får ni... man har ju både för sig ett gameplay och webb. Men det får ni skriva. Så ni kan skriva typ... jag vill se webcamen i ett gameplay. Eller så skriver ni... Och så skriver ni frågan efter. Ni kan inte skriva... Ni får gärna skriva det också. Men det blir bättre om ni skriver... Alltså jag inte får så mycket kommentarer så jag hinner läsa allt. Vi får hoppas på att det kommer mycket kommentarer in. Ja. Så det kommer bli riktigt nice. Sen kommer jag nog uppa fler nukes här i veckan. Jag tror jag kommer uppa en mer nukes här. Tror jag kommer en till på torsdag. Men sen vill jag... Sen jag kommer en video till det sen. Men förra veckan så laddade jag upp en video per dag. Och det är verkligen skitkul att ladda upp videos, men jag tycker en video per dag är verkligen för mycket. Jag säger inte att det är skitkul, men det var förra veckan för då fick jag en shoutout för Kronas. Det ville jag liksom lära känna er lite bättre. Nej, men typ så verkligen. Och det var verkligen gjort nu, ja, tycker jag i alla fall. Så jag kommer ladda upp varannan, var tredje, lite då och då. Så ja, ni får helt enkelt njuta av gameplayt sista sekunderna. Du ska kunna höra min reaktion, inget alls speciellt. Jag tycker det är roligt att ha med reaktionen liksom. Jag vet inte varför, men ni får höra i slutet. Jag bara, nothing special liksom. Men, ha det gött och så får vi höras i veckan då. Puss, jag skojar bara. Nej men, kör då.